grejer som är så... Ja, det känns löjligt alltså. Jag förstår inte, jag förstår mig inte, men jag förstår det på sätt och vis. Men om jag tänker hur jag har behandlat dem förut och liksom slängt dem på golvet och fått på dem och sådär va. Och hur många finns det kvar då, sådana? Ja, som är på ja. Röska. Det är, ja, 5-6 stycken som Röska har. Och vi har lånat då 1, 2, 3, 4 och 3 ska hänga uppe. De tar betalt för det. Men, ja, jag vet inte, för att jag ringde och sa att jag var skitförbannad för de skulle ta betalt för det. Så jag tror de ändras faktiskt. Ja. Vore ju skamligt annars. Vilken tar man den först? Den kanske är låst. Någonstans. Vad tror du, Ingvar? Ja, är den öppen här? Så. Då har de tagit en bild här ur en katalog som på bostickning som ska vara här också. Och här ligger vatten. Condition report. Jaha. Står det. Föremålen packas på samma sätt vid återlämnandet. Oj, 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 jag vågar inte ta ut dem själv. Här ligger en liten, två små mössor. Jag tror bara att ta fram den här. För att... Sätt på den får du se. Nej, Tycker inte om mössorna. Jag tycker inte om en huvudfångare där. Men det här är väl inte min? Jo, den. Ja, jag lägger in den igen. Kan du, nu kan du stoppa ner den. Den andra, jag har lånat en jumper av en god vän till Anna Kersti Wedel. Och hon den frystorp, har de fryst för att det inte ska vara några... Ja, de har lagt den i frysen. Så att det inte ska vara några små djur. Nej, det är alltså från vår stickningskatalog från 1950-talet. Och först så... Det var som hon sa, hon frågade hur man skulle göra på mark, på golvet, hur man ska... Man måste ju liksom få det så snyggtigt här nere på något sätt. Och då sa jag, fråga om... Får dina. Det gör inget om de ligger på golvet. Men de här får ju inte ligga på golvet. Nej, det är ju snyggt att det ligger en rulle inåt så, faktiskt. Ja, men man får, de ska ta en annan en rulle, men så att den inte sticker fram. Jaha, okej. Okay. Men att den viker sig inåt är ju snyggt med den. Ja, det är snyggt, tycker jag också. Det faller ju tyget snyggt. Och jag vill inte klippa av heller. Nej, det förstår jag. Yeah.
tittar de på numret. Och sen så får de då leta efter det. Ja. Och då skriver vi orange. Men ni kan inte lämna på någon. Nej, det går inte. Det går inte. Nej. Men det... Och det går inte att liksom flytta om så att det är så skadar det. Nej, men det går inte. Det är alltså... Det går inte. Det går inte. Nej. Jag bara försöker fundera. Ja, men jag tror att folk är kristigare än vi. Ja, kristigare är det inte. Det är som om de får bli konfunderade och ska se förut. Det är inte många som kommer titta. Det vet jag inte. Här kommer nog 10 000 av människor kanske. Så tar de det. Ja, men då får de inte göra. Men nu kommer alla hänga baklänges. Det vill säga, ska man söka... Ja, alltså baklänges i förhållande till vissa namn. Det skulle kunna göra så att vi sätter den på den sidan. Det var mer logiskt. Nej. Jo, vänta på det. Om nu folk ska leta efter någonting, så är det ju mest bättre då att de... Det är en sak som vi inte gör, alltså. Det gör vi bara inte. Därför att då kommer vi flytta på dem, så kommer då klistret att vara så utslutet. Så att då kommer de att... Du får sluta tänka på den här nu, utan hänga på den. Jag får skit i det. Men det här är ju fel. Ja, men lugna dig, jag kan göra som du säger. Jag vill bara komma till kommentaren så du ser vilka fel det är. Men det är fel. Men den sista ska bli här. Och det är, efter att du håller på med de gröna, är alltså, för att ha till det förut. Den är grönska, och det är den som kan ta med här, och sen går det hela vägen till. Den som slutar med. Ja, då var jag fel där. De fyra är här. Ja, men bra. Var det här styrt? Det var här, så var inte med här. Det var det först. Ja, där är det. Men om vi är allihopa bakom